Ja, Omo lyckas slita sig och kommer nu här på ett bra sätt. Stadler finns där och Omo skjuter själv. Och returen sen i mål! Alex Dyer i den 26:e minuten. Och ett mål som kommer till här när Michael Omo sliter sig på vänsterkanten. Letas in i straffområdet. Skjuter själv. Och sen Dyer sätter in den där ribban ner. Riktigt, riktigt vackert. Ja. Man kan göra om där nu, hittar in till Hopcutt, så man kan komma till avslutsläget. Jamie Hopcutt hittar in i mitten och då gör han om det. Alex Dyer. Det är 2-0 och det är två mål från Alex Dyer. Och också den här gången så är Michael Omo inblandad i förarbetet. Och Jamie Hopcutt hittar sig till något bakåt till en helt omarkerad Dyer. Hopcutt som sätter full fart. Hopcutt, och han bara fortsätter. Och han fortsatte hela vägen och satte hemmalagets tredje mål i den 44:e minuten. Jamie Hopcutt. Forsell. Ja, bra spelat mot Edström. Som tar sig förbi och Edström kan göra mål och han gör det också. Han reducerar i den 72:a minuten. Ja, inte har de haft mycket framåt men detta var lyckat. Och det är Bergqvist som tar sig förbi förlusten. Här kan det bli ännu mer. Här kommer nu Hopcutt och där får vi se ett Hopcutt-mål också. Det var väl inte mer än rätt när de andra två försvann i de tekniska bekymren. Men 5-1 blir det och Jamie Hopcutt med sitt tredje mål i matchen. Och han gör det på det här sättet. Tar sig förbi och placerar tryckt och säkert in.